Gainesa, es que escriba Ian, dan her er, retalinians ecohun, i elikamed, go ex adaramed m. So i odar, skuletita, fur ko eden dan som er med x. So dan har er med x, så det ska vara 25. Och m är det med utan x, så det ska vara 200. För b, då har vi a. Det är många som blir förvirrad här. Det är k är lika med, det hela tiden är med x. Så har vi ingenting där, säger de. Men jo, det finns. Det är minus 1 ska det vara. Så k är negativ 1 och sen m. Oh, jag tror jag har gjort sagt fel innan. Och det är med utan x, så det måste vara 15. C. Och det var C, den där som jag gick igenom nu. Okej, okay. Jag skriver C här. Nu skriver jag B istället här. B. Och då har jag K. Då har vi det med X är negativ 2. Och det med utan X, det är vårt M, det är ju 80. D. Så har vi, när vi x är 5, så det är vårt k. Och sen utan x är ju negativ 3, det är vårt n. Och sen e. Det är k, det är ett med x, det är bara 1x, så då har vi 1 där. Det är positiv denna gången. Och sen m utan x, det är 1, F, då har vi K, det med X, så har vi 19, och sen M, då är det